Nu ska jag instruera er lite grann i hur vi kan använda Unicum för vårt medarbetarsamtal. Nu har jag delat ut en mall till er, en medarbetarsamtalsmall. Så att när du nu följer den här instruktionen som jag kortfattat kommer ge dig här, så hoppas jag att det ser likadant ut på din dator. När du kommer in i Unicum så kommer du in på din startsida. Och här kan det variera lite grann hur det ser ut beroende på hur ditt upplägg är på skolan, vem du är och hur du jobbar. Men det du ska göra, det är att du ska klicka på samtalet här uppe. Och när vi klickar på samtalet så kommer vi in på den här mallen som är utdelad till dig. Jag hoppas att det här hörs bra nu. Jag hör att fläktarna går igång på datorn här när jag sitter och pratar, för att det här kräver lite processorkraft. Men jag hoppas att jag kan överrösta det så mycket det går. Hur som helst, det här är din nuvarande planering. Och klickar man här uppe där jag är nu, där kan du också gå in på din föregående. Du kan alltså titta på föregående års medarbetarsamtal, vad vi kom fram till där och vad vi pratade om då. Men just nu ska det vara på nuvarande. Och det som är viktigt här, det är de här olika flikarna här. Planering, förberedelse, samtal, arbeta med överenskommelser. Det är här vi ska landa när vi är klara med vårt medarbetarsamtal. Tyvärr står det utvecklingssamtal här, kanske du ser. Utvecklingssamtal för mig, Marcus Holgersson. Det här är en brist i Unicum, att man inte kan skilja mellan medarbetarsamtal och utvecklingssamtal. Men du kan vara väldigt trygg med, helt trygg med, att det du skriver här nu i den här mallen enbart kan läsas av dig och av mig, inte av någon annan. När du är klar med den här planeringen så klickar du på planering klar. Men där är vi inte riktigt än. Det du behöver göra nu är att läsa igenom det som står på den här sidan, planeringssidan. Och när du kommer ner hit så här kommer du sen se de överenskommelser vi gör i samtalet. Och här har du föregående samtal, det vi kom överens om förra året. Och det kan vara bra att gå tillbaka till det. Vi har inte utvärderat det på våren här, VT-utvärdering, förra året. I år kommer vi använda Unicum även till den personliga utvärderingen, så att den är kopplad till det vi kommer överens om i samtalsmallen här. Och det är viktigt att komma ihåg att medarbetarsamtalet kommer ju ha inriktning dels på de nya lönekriterierna som inte är supernya, det är vissa delar i dem som är nya, men också våra tre stycken målsättningar på det här året. Det handlar ju om digitalisering, det handlar om Kiva och det handlar om inkludering. De tre bitarna är ju liksom huvudfokus för utveckling, inte utvecklingssamtal utan medarbetarsamtalet ska jag säga. Om du vill visa någonting här, om du vill lägga ut lite material, så kan du välja material och bifoga. Den möjligheten finns. Men annars så är det de här fyra stycken rubrikerna här som är viktiga. Och det är lite förvirrande. Man skulle önska sig att de låg här uppe. Men det gör de inte, utan de ligger en bit ner. Så här ser du förberedelser inför samtalet. Och så klickar du på HT-förberedelser. Och då kommer du in på den här sidan där du ska jobba innan medarbetarsamtalet. Och då står det lite grann här om olika planer du behöver känna till. Du behöver känna till verksamhetsplanen som finns på insidan. Likabehandlingsplanen, elevhälsoplanen, brandskydd, kris och beredskap. Arbetsmiljöhandbok är fortfarande under upparbetande. Det har vi ingen än på Wengers skola, så den kommer du inte att hitta. Sen står det lite grann om vad medarbetarsamtalet handlar om, din arbetssituation och så vidare. Och sen också det att du självklart ska ta upp det du vill att vi ska diskutera och det du vill dela med dig av i samtalet. Och när du förbereder det också så ska du även fylla i ditt målkort där du kan ge förslag. Nu ser jag ska ut och rastvakta här nu precis som en kvart. Det kommer upp här, det är bra. Så ska du fylla i förslag på målaktiviteter i ditt målkort. Men kom ihåg att de ska korrelera med våra tre stycken målsättningar det här året. Inkludering, digitalisering och Kiva. Men innan medarbetarsamtalet så fyller du i här. Då skriver du om ditt uppdrag. Om du tycker att det är tydligt vilka uppgifter du förväntas att utföra. Har du funderingar kring din arbetsbelastning, ansvar, motivation, samarbete, relationer,
information, prioritering, krav, resurser och kommunikation. Så skriver du här i den här rutan. Och det är bara du som kan skriva i den här rutan. Och jag ser när du har skrivit. Så vi kommer ha de här tre uppläggen då. Uppdraget, hälsodialogen och medarbetarskapet. Hälsodialogen. Hur fungerar det mellan arbete, familj och fritid? Hur hittar du balans? Vilka möjligheter ser du? Vilka hinder ser du? Här får du tillfälle till reflektion kring din privata situation och din arbetssituation. Och så beskriver du lite grann där. Och du kan beskriva mycket och du kan beskriva lite. Det väljer du själv. Det är ditt samtal, det är ditt medarbetarsamtal. Och här, hur fungerar det på arbetet? Relationerna på arbetsplatsen? Din delaktighet, ditt engagemang? Har du stöd om du behöver det? Vem har du stöd med? Deltar du i dialog? Vilka forum finns för dialog? Är dina befogenheter tydliga? Och så vidare. Hur fungerar ditt medarbetarskap? Sen har du, om du har en bisyssla, så klickar du ja eller nej där. Hörselundersökning, om du vill ha din hörsel undersökt. Flera, eller några av er ska jag säga, inte så jättemånga, men några av er klickade det förra året. Och vi har inte kommit att ni har fått tid till det. Och det är såklart en stor brist. Det ska vi se till att det blir så. Och dina lönekriterier är jätteviktiga. Att de jag visade på APT, de som ligger i APT-mappen på insidan, att du har tillräcklig kunskap om dem. För de är jätteviktiga och vi kommer också prata om dem när vi ses. Sen när du har skrivit i här nu. Nu tar jag lite nonsens skrift här bara för att få det gjort. Så att du ser, jag har ingen bisyssla. Jag behöver inte boka tid för hörselundersökning eller mig. Och jag har kunskap om mina lönekriterier. Då klickar jag på spara-knappen. Bra, nu har uppdraget sparas. Och då ser vi att det kommer min text in här. Och vill du gå tillbaka sen, så kan du klicka på redigera. Och så kan du fylla i om du kommer på att det är saker som du inte skrev in som du vill skriva in. Så, nu kan vi gå tillbaka till samtalsöversikten. Då har du gjort HT-förberedelse. Sen kan du börja skriva också på målkortet. Ditt individuella målkort. Och ge ett nytt förslag här. Och det är bra att du gör det innan medarbetarsamtalet. Och här kan till exempel vara jobba aktivt med Kiva. Jag bara hittar på någonting här nu. Och så kan du beskriva här på vilket sätt du har tänkt det här. När ska vi utvärdera detta? Och förslag är att vi utvärderar detta dels vid vårt uppföljande medarbetarsamtal i vår. Men också i slutet av läsåret. Och det är väl lite tårta på tårta där kanske här nu. Här kan du, vi är kopplat till läroplanen, du kan koppla till material och så vidare. För att göra det extra tydligt. Det är inget krav på det, men det väljer du själv hur mycket du vill koppla ihop det, dina mål med olika dokument av olika slag. Det är viktigt att komma ihåg att skolan ska vila på beprövad erfarenhet och vetenskaplig grund. Och då när du är färdig med det här så har du sparat överenskommelsen och så jobbar vi med den sen när vi träffas på medarbetarsamtal. Då har du gjort en liten förberedelse här. Så nu kan vi nästan säga att planeringen inför medarbetarsamtalet är klart. Och då klickar du planering är klar. Och nu hamnar du i det som heter förberedelser. Och det har vi faktiskt jobbat med också. HT-förberedelse, HT-målkort. Och när vi känner att vi är klara där, då klickar vi förberedelser är klara. Och då är vi framme vid samtalet. Och då ser du här lite grann vad samtalet kommer innehålla. Och det jag vill kommentera här också, det är det som står längst ner här, det här tredje samtalet. Att vi träffas för ett kort samtal innan årets lön sätts. Faktum är att lönen är satt när vi träffas för ett kort samtal. Det är inte alla fackliga grupper så att säga som erbjuder ett samtal. Det är några av dem som Kommunal förra året erbjuder sina medlemmar ett skriftligt besked. Och då får ni ett skriftligt besked. Men som Lärarförbundet och Lärarnas Riksförbund så var det ett samtal där vi träffas. För den som önskar och den som vill, inget tvång på detta. Och alla önskade inte, en del ville ha det skriftligt och då gjorde vi det så.
Men på samtalet så jobbar vi med målkortet. Vi tittar på din förberedelse, vad du har skrivit i dina de här arbetssituationen och så vidare. Och sen är vi då i ett läge då att vi har några olika förslag här som inte bara är förslag, utan det är någonting som vi bestämmer att vi jobbar med. Och då väljer vi här i samtalet att det här är en pågående. Och när vi är slut på terminen, så läsåret menar jag, så är vi klara med detta fullt ut. Nu ska man bara se hälften klar. Och det är ju för att vi kommer till det uppföljande medarbetarsamtalet. Men sen i vår sen, när du gör din utvärdering, så ska vi klicka på att det är färdigt, att vi är klar. Men just nu är det pågående, vi har inte kommit överens om någonting. Och då när vi har haft vårt medarbetarsamtal, då kommer jag klicka på den här knappen. Och är den åt iväg för där. Samtalet är genomfört. Och vem var närvarande vid mötet? Är ett ensligt samtal jag genomför här idag. Jag är bara närvarande själv. Och klickar fortsätt. Och då är vi i det läget att vi jobbar med överenskommelser. Så det vi har kommit överens om, det är det som vi jobbar med. Vi jobbar med målkortet. Och sen när vi träffas för vårterminens uppföljning, då kommer det komma in det här med matriserna. Du gör en bedömning av dig själv utifrån de lönematriser du får utdelat då, alltså de som gäller för Uppsala kommun och den yrkesgrupp som du befinner dig i. Och så utifrån det så gör du en reflektion. Och sen så är det också här vad gäller din sammanfattande bedömning av din prestation. Men det ska vi inte lägga till på just nu, utan nu är det alltså inför medarbetarsamtalet. Och sammanfattningsvis då, det du kommer in på den här sidan. Du åker ner hit om du vill visa någonting. Du har föregående samtal här. Och nu ser vi att nu syns det här att vi har en framåtsyftande planering som är aktivt här. Det förslag som du har gett, eller som jag har gett nu i det här. Du gör din höstterminens förberedelse. Du läser igenom de här. Du skriver i de här rutorna. Du börjar skissa på målkortet och du klickar att förberedelse är klara. Du klickar inte på att samtalet är klart, för du låser upp hela mallen. Då kan vi inte sätta mål tillsammans, utan det är bara den som jag visade där tidigare. Så det här går det till. Ganska enkelt tycker jag. Har man gjort det några gånger så förstår vi hur det hänger ihop. Tveka inte om du har frågor och funderingar och hör av dig till mig, så ska vi lösa det såklart. Lycka till, så ses vi på medarbetarsamtal. Det ska bli jättespännande, jätteroligt.